Hej! Matematik grundläggande, sidan 61 i boken Grundvux 1-2. Fråga eller uppgift nummer 41. Det är multiplikation. När man multiplicerar en siffra med ett tal, så bäst att man skriver det här som är 3 siffror upp och den här siffran eller talet under. Så kan jag visa hur man gör på det här sättet. 341 gånger 6. Så man lägger upp på det här sättet. Sedan börjar vi. Vi börjar alltid från höger. Så multiplicerar vi 6 med 1. 6 gånger 1 lika med 6. 6 gånger 4 lika med 24. Jag skriver hela och sen suddar jag den här tvåan. Sedan 6 gånger 3 18 plus den här tvåan 20. Nu suddar jag 2. Så 20. Så en gång till. 6 gånger 1 6. 6 gånger 4 24. 6 gånger 3 18 plus den här 4 20. 20. Så gör jag. Så. Och det är samma sak här. Jag kan börja så också. Jag kan multiplicera den med den först. Och sen 8 med 7 och sen 8 med 4. Eller så gör jag så här. 4, jag skriver 4, 7, 2 gånger 8. Och 8 gånger 2, 16. Jag suddar sen den här ettan. 8 gånger 7, 56. Plus den här ettan blir 57. Så. Jag skriver även 5 och sen suddar jag. 8 gånger 4, 32. Plus 5, 32 plus 5, 37. Så, resultatet. 3, 7, 7, 6. På samma sätt gör man alla andra. 690 gånger 7. 7 gånger 0, 0. 7 gånger 9. 63. 63. Sen suddar jag den här. 7 gånger 6, 42 plus 6. Då är det 48. Så behöver jag kanske inte multiplicera alla, utan på samma sätt man gör. Även här, det är ju precis samma princip. 5, 2, 3 gånger 5. 3 gånger 5, 15. Sen suddar jag den här ettan. 5 gånger 2, 10 plus det här 1 blir 11. Sen suddar jag den här ettan. 5 gånger 5, 25 plus den här 1, 26. Så, resultatet.
Ja. Då kommer vi till 43. Baldersskolans aula har 12 rader med 24 stolar i varje rad. Aula betyder stort rum eller sal där elever och lärare samlas. Rad betyder så här. Här är en rad, 2 rader, 3 rader, 4 rader. Här är en rad. När man skriver till exempel, det här är en rad. Också rad när man har stolar på rad. När alla elever är samlade fylls alla rader utom 3 sista som är tomma. Vad betyder det? Betyder det här är aulan och det finns 12 rader. Vi ser 12 rader av stolar. Så stolar finns 24 på varje rad. Jag kanske inte kan rita alla stolar eftersom det tar tid. Men om ni tänker alla rader, alla 12 rader, varje rad 24 stolar. Du ser 12 rader har vi, så varje rad 24 stolar. Men jag inte ritar alla stolar, men måste tänka alla rader 24, 24, 24, 12 stycken 24. Och när eleverna sitter där, alla rader är fyllda, så finns elever här. Bara de 3 sista. Så den här raden, ingen sitter här, ingen sitter här, ingen sitter här. Men på alla 9 rader som är kvar sitter elever och sitter på alla 24 stolarna. Nu säger de till mig hur många elever går på Baldersskola. Betyder hur många elever finns som läser i skolan och i aulan samtidigt. Då tar jag 24 och gånger 9 eftersom alla rader är fylls. Betyder elever sitter där. Bara de 3 sista raderna, ingen sitter där. Stolarna är tomma. Då måste jag ta 24 gånger 9. 9 gånger 4, 36. Sen tar jag bort det här 3. 9 gånger 2, 18. Plus den här 3. 18 och 3, hur mycket? 21. Så det finns 216 elever. 216 elever i den här skolan. 216 elever. B. Hur många platser finns? Betyder alla platser som är här. Hur många är de? Även tomma platser. Så hur många? Det finns 12 rader och varje rad 24. Då måste jag ta 24 gånger 12. Så jag måste 24 gånger 12 här för att veta hur många stolar finns. 2 gånger 4, 8. 2 gånger 2, 4. Sen 1 gånger 4, 4, men jag ska inte skriva här. Här alltid måste jag skriva 0. Så 1 gånger 4, 4 och 1 gånger 2, 2 måste jag skriva. Sen plussar jag de här 2. Adderar jag 8 och 0, 8. 4, 4, 8. 2. Så det finns, hur många stolar finns? 288 stolar finns, eller platser. Platser betyder stolar i det här fallet.
Svar 288. Fråga 44. Astrid och 5 vänner. Astrid och 5 vänner går på bio. Hur många blir det? Astrid och 5. Det blir 6 personer. Astrid köper biljetterna och betalar med sedlar nedan. Betyder det här är 500 kronor och det här är 500 kronor. Hon betalar 1000 kronor. 500 plus 500 blir 1000 kronor. Så hon betalar 1000 kronor, men hon får tillbaka lite pengar. Och varje biljett kostar 125 styck, betyder för en biljett. Styck betyder för en. Så hur många personer är de? De är 6 stycken. Astrid och 5 vänner. Betyder jag måste ta 125 gånger 6 och se hur mycket kostar alla 6 biljetterna. Så 125 multiplicerar jag med nummer 6. 6 gånger 5 30. Sen tar jag bort det här 3. 2 gånger 6 12. 12 plus det här 3 15. 6 gånger 1 6 plus den här 1 7. Så 750 kronor för alla 6 biljetterna. Och hon betalade 1000. Hur mycket får hon tillbaka? 1000 minus 750 lika med 0. Här är 0 minus 5 går inte. Vi lånar härifrån. 0 blir 10. 0 blir 10. Så 10 minus 5, 5. Och här blir också 9. Eftersom vi har lånat så här är 9. Och här ingenting är kvar. Så 9 minus 7 är 2. Hon får 250 kronor tillbaka. Kronor. Ja. Så. Nu kommer vi till den här frågan är väldigt viktig. Om du vet att 23 gånger 4 är 92. Hur mycket 2300 gånger 4? Om vi tittar, vi ser att det är samma sak. 2 här, 2 här. 3 här, 3 här. 4 här, 4 här. Bara de här 2 nollorna är för mycket. Och nollor, när det är multiplikation, är väldigt enkelt. Svaret är precis samma som den här. Men 2 nollor bredvid. Så svaret blir 9200. Så jag behöver inte räkna. Jag bara tittar här och lägger de här nollorna till höger. Så om det hade varit en nolla till, svaret blir 9, 2, 1, 2, 3 nollor. Så samma svar eftersom det är samma sak. 23, 23. 4, 4. Bara 2 nollor för mycket. Här också multiplikation. Till exempel 2, 3, 4, 7 gånger 3. 3 gånger 7, 21. 21, jag skriver 21, sen måste tänka på 2. 3 gånger 4, 12, plus
2, 14. Jag måste sen tänka på den här. 3 gånger 3, 9. Plus det här ettan här, 10. Så måste jag tänka på den här. 3 gånger 2, 6. Plus den här ettan, 7. Så svaret är 7041. Och här är gånger. Så hoppas att du gör de andra precis på samma sätt. Eller på annat sätt som du tycker är bäst. Nu kommer vi till fråga nummer 47. Josef springer 5 varv. Vad betyder varv? På en motionsslinga som är 1750 meter. Varv betyder när man springer i skogen eller springer överallt. Så när man börjar någonstans och kommer tillbaka till samma plats så heter det varv. Betyder att jag springer så. Till exempel jag börjar här och så går jag hela springer. Kommer tillbaka till samma plats. Det är ett varv. Och Josef springer inte ett varv, inte 2 utan 5 varv. Så ett varv, en gång till och en gång till. 5 gånger springer han. Och hela den här slingan, hela den här vägen. Slinga betyder väg. Hela hur många kilometer eller hur många meter, det är 1750 meter. Så hela det här är 1750. 1750 meter. Och hon, eller inte hon, han springer 5 gånger. Betyder hur mycket? Betyder jag måste ta 1750 gånger 5. Hur mycket blir det? 1750 gånger 5. Så jag måste multiplicera. 1750 gånger 5. Jag kanske multiplicerar någonstans här. Så 1750 gånger 5. Svaret blev så mycket. Så många meter. Och de frågar mig inte hur många meter. De frågar mig så här. Hur mycket fattas för att sträckan blir 10 kilometer? Betyder hur mycket mer kan han springa så att det blir 10 kilometer? Och 1 kilometer, 1000 meter. Betyder hur mycket måste han springa mer för att det ska bli 10 000 meter. 10 kilometer samma som 10 000 meter. Och jag vet att han har sprungit 8000, men inte 10 000. Hur mycket mer måste man springa så att det blir 10 000? Då tar jag 10 000 minus det här. Då tar man 10 000 så. Minus 8, 7, 5, 0. Så vet man hur mycket mer. Hur mycket är kvar för att hela blir 10 000. Sträckan betyder vägen. Slingan. Han har sprungit, men om han skulle springa lite mer så blir det 10 000. Och svaret behöver du göra genom att 10 000 minus 8750, så får man ett svar här. Jag ska inte göra det, utan
jag lämnar det här. Kommer till fråga 48. Familjen Gustafsson betalar 9400 kronor per månad varje månad i hyra. De har en lägenhet och de betalar 9400 kronor varje månad. Sedan hyran höjs betyder hyran blir lite högre, lite mer. Hur mycket mer? 260 kronor mer varje månad. Varje månad måste man betala 260 kronor mer än det här. Och sen frågar de mig, hur stor blir den nya hyran per kvartal? Och kvartal betyder 3 månader. Inte per månad, de vill inte ha per månad, de vill ha per 3 månader. Men för att jag ska veta det så måste jag först veta hur mycket blir per månad först. Så jag räknar för mig själv den här och den här. Plus jag addera 9400 plus 260. Så 0, 0, 0, 0 och 6, 6, 4 och 2, 6 och 9. Här är 0, ingenting här blir 9. Så nya hyran är 9660 kronor per månad. Den här betyder per. Den här sträckan, snedstreck, betyder per en månad. Men de frågar inte en månad, de frågar 3 månader. Då måste jag ta 9660 gånger 3. Hur mycket blir per 3 månader? 3 gånger 6, 18. 3 gånger 6, 18 plus 1, 19. 3 gånger 9, 27 plus 1, 28. Så familjen betalar 28 980 kronor per 3 månader. För 3 månader. Sen frågar de mig, hur stor blir årshyran? Betyder hur mycket betalar de för ett helt år? Och ett helt år är 12 månader. Då måste jag ta det här och gånger 12. 9660 gånger 12. Gånger 12. Så 2 gånger 00, 2 gånger 6, 12. 2 gånger 6, 12. Och 1, 13. Och 2 gånger 9, 18 och 1, 19. Sen 1 gånger 0, 0. Men jag ska skriva här. Eftersom alltid måste jag själv ha nollan. Och 1 gånger 6, 6 här. 1 gånger 6, 6 och 1 gånger 9, 9. Så. Och så plus 0, 2, 9, 15 och 1 och 9, 10 och 1, 11. Så. 11. För att kunna läsa det här på ett bra sätt så gör jag så här. 3 stycken och här 3 stycken. Och så läser jag 115 920 kronor per år, skriver jag. Om jag har gjort rätt såklart. Men jag kan
går till miniräknaren också. 9660 gånger 12. Lika med 115 920. 115 920, så det var bra att det var så. Ha det så bra.